Hej, jag heter Jessica Thorn och jobbar som bibliotekarie här på Högskolan Väst. Och i den här filmen ska jag prata lite kort om hur man refererar till lagar i referenslistan och i löpande text med hjälp av APA 7. Många studenter tycker det är trixigt då det skiljer sig från de flesta andra referensmallarna. Till exempel när vi ska referera till en bok med en författare. Där skriver du ju då bara efternamn och år i parentes i din text. Men vi ska gå över till lagarna. Troligen skriver du din text före du snickrar ihop referensen till lagen i referenslistan. Men i den här filmen så tänker jag faktiskt börja med hur det ska se ut i referenslistan. Förhoppningsvis blir det enklare att förstå hur du då ska skriva i din löpande text. Och framöver när du har lärt dig hur du ska göra, då kommer du förstå hur det ska se ut. Och då skriver du din text först och referensen därefter. I filmen här nu alldeles strax så kommer jag växla mellan en webbsida och ett Word-dokument. Och är det så att du kommer att använda en lag utifrån en fysisk lagbok så kommer jag kort berätta om hur man gör det i slutet på den här filmen. Vi kör igång! Mallen för hur jag refererar med APA 7 ser ut så här. SFS, år, kolon, nummer, kursiv, titel och länk. SFS står för Svensk författningssamling. När jag refererar till exempel patientlagen bygger jag min referens av den information som finns på riksdagens webbplats. Och nu går jag till webben. Jag har redan googlat fram patientlag och det är jätteviktigt att jag ser till att det är från Sveriges riksdag som jag hämtar information om lagen. Jag tar med mig 2014:821. Jag tar också med mig patientlag och går tillbaka till mitt dokument. Jag skriver här då SFS, det är en lag. Jag klistrar in numret, året och numret, men jag får se till att jag får tillbaka till Times. Titeln ska vara kursiv. Den heter patientlag. Inte alltså patientlagen som vi ofta pratar. Och sen ska jag också hämta med mig länken. Den har vi ju här uppe. Klistrar in och ser att den gör om det till en text. Men jag väljer kontroll, klickar på A och så får jag själva länken här. När jag sen skriver i min text, då ska jag visa SFS 2014:821. Men jag kanske väljer att skriva så här. Patientlagen skriver jag här nu när jag pratar. SFS 2014:821 parentes. Betyder eller menar att, anser att. Den är ju styrande. Och så fortsätter jag skriva där. Refererar jag till ytterligare en lag, då tar jag samma information, fast från den lagen. Jag har förberett här med att leta fram skollagen. Men den heter skollag 2010:800 som jag tar med mig. Jag skriver då SFS, klistrar in siffrorna om jag inte har jättebra sifferminne. Här blir det ju med ett annat typsnitt så då klickar jag på Ctrl A så styr den tillbaka. Skollag, för det är det den heter. Kursiverar en punkt där och hämtar länken. Copy. Tillbaka i mitt dokument. Och klistrar in. Även här så ändrar jag så att det blir länken direkt. I min text så blir det ju här då skollagen SFS 20, oj, stora bokstäver, viktigt. 2010:800 fastslår
att elever och lärare någonting som jag har läst mig till. När det gäller lagar och referenslistan så är det året som bestämmer ordningen. 2010 kommer före 2014, så i det här fallet kommer skollagen före patientlagen. Där har jag förberett. Här, nu kom det lite långt ifrån här då. SFS 2010 kommer före SFS 2014 i min referenslista. Och det jag sa också att jag ville prata om. Om det är så att jag använder lagboken, den fysiska lagboken, då har jag ju ingen länk. Utan då ser mallen ut så här. SFS, årnummer, som ovan. Kursiv, titel. Och här lägger jag till departementet. Är jag i lagboken och bläddrar så hittar jag där vilket departement som har bestämt om lagen. Men jag kan också, om jag skulle vilja, kika på den lagen här. Nu har vi skollagen och ser vi här departement, myndighet, utbildningsdepartementet. Och då lägger jag till det här. SFS 2010:800 punkt skollag punkt kursiverar och skriver utbildningsdepartementet och gör en punkt där. Vi rekommenderar dock att ni använder riksdagens webbplats när ni refererar till lagar. Den uppdateras hela tiden. Lagboken kommer ut med en ny upplaga per år och är med andra ord inaktuell relativt fort. Det är viktigt att ni håller er uppdaterade med de lagar som ni kommer att arbeta med framöver. Texten blir exakt som ovan. Till exempel då skollagen 2010:800. Vi ska lägga till SFS här. Fastslår att eller någonting annat som du har läst dig till. Det sista jag skulle vilja tipsa om är att komma ihåg bibliotekets APA 7-guide. Jag har gått till biblioteket i en flik. Sök APA 7 här och ta dig fram eller gå in i guiderna. Referenshantering, referera med APA 7. Lycka till!